damer och herrar. Det är för fan inte platsen, för fan. Det är klart. Vad är det här? Det är vansinne, för fan ingen numrerad. Det är ett plats som har blivit för fan helt lost. Det här, det här var, jävla badhuset, eller vad fan vi har hamnat någonstans. Anders! Nej, du kan inte komma upp hit. Va? Nej. Du måste ha kommit fel. Så du. Vadå? Va? Vem är du? Ja, Mikael. Mikael Jonsson är bolag i HB. Och vad sysslar ni med då? Nej, vadå nej? Det är bara jag. Jag är egenföretagare. Aha. Jag är ensamföretagare som sysslar med vinimport och system. Jag exporterar vin från Systembolaget, sen importerar genom munnen. Okay. Bolaget och HB. Fan, Anders, jag kommer att besöka. Fan, vi har skitkul, va? Vi har after work, va? Vi har fredags och halviga. Vi har lördags och öppet söndagsgård. Jag börjar veckan med ledig måndag. Sen fortsätter jag på tisdag med lilla fredagsörlen. Det är samma som på fredag, men det heter lilla fredagsörlen, för jag dricker inte lika mycket på tisdagen som man gör på fredagen. Ja. Men när börjar ni på fredagen då med fredagsölen? På torsdagen. Ja, för fan. Du slinker ner hela. Du får jag fråga, hur mycket omsätter ni? Jag snittar på 800-900 i veckan alltså. Kronor? Nej, centiliter. Fan, jag är ju här för att bjuda personalen, fan, mig själv alltså, på lite roligt. Nästa vecka ska jag expandera till Finland, 24 timmars kryssning. Okay. Fan, det blir konferens, va? Det blir kick-off, va? Sen avslutar med en stor jävla fest. Okay. Alltså. Fan, vi skiter. Vad ska ni fira då? Att kick-offen gick bra. Ja. Sen har jag utvecklingssamtal med mig själv. Alltså. Jag frågar, trivs du på jobbet? Nej, fan, eller säger jag, vi har löneförhöjning. Då får jag det direkt i ett helrör. Alltså. Så kallad ekologisk lön. Alltså. Som på 1800-talet, va? Man hoppar över det där steget med pengar och går direkt på spejt. Tid som du behöver, Anders, för att dricka effektivare. Alltså. Okay. Ja, fan, jag har utsett mig själv till employee of the month. Alltså, här. Sen är jag årets påläggskalv. Här, alltså. Ibland är jag en obetald praktikant, men det är bara när barskåpet är tomt. Alltså. Men hur får du in pengar då? Va? Jag fakturerar. Vad tar du betalt för då? För fakturan. Jaha, det. Vad fan tror du, papper är gratis? Det står fakturaavgift 230 kronor. Längst ner står det betalas innan 17:30 så jag hinner gå på systemet. Men du, det här firman du har, den ligger alltså i Norrköping. Nej, Motala, fan. Jag har ingen fast lokal, va? Jag jobbar direkt från parkbänken alltså. Där hittar du mig. Det är skipa. Och då kommer jag för långt från bänken, somnar och sen polar på en annan parkbänk, då får jag traktamentet. Nej, kanon alltså. Ja, det är bra. Men du, nu får jag nog be dig lämna scenen. Nej, vad fan? Du, kan jag inte få ge dig ett drinkrecept på Mickes julglögg alltså? Det är free on charge alltså. Du får den direkt gratis. Men du, vad är det i den då? Ja, du ska ju sjunga för fan. Du ska, kan kompa. Kolla Anders, vi fick piano. Kolla, fan, vitt piano Anders. Okay. Det är från Ikea, vet du. Masonite-piano, ett poster för 900 kronor. Det är kanon alltså. Får se om vi får någon ljud i lilla betan här. Kom igen, kör. Nu kör vi Anders för fan. Ja, jag vill ha för ton. Va? Jag vill ha för ton. Ton? Ja. Vadå ton? Jag är ingen jävla laserskrivare heller för fan. Jag är för fan multimuskulikalisk, för fan. Det är ju bara att köra. Jag tar det. Fan, tar det piano, Anders? För fan, det är stressat. Vad jävla. Pang på rabietan. Man blir religiös när man ser det, Anders. För fan, du sitter som en liten proster och pullar på tangenterna. Jag ska fan döpa dig. Jag kan döpa dig till prost vid ditt vita piano. Så, hur känns det Anders? Nu har du nyligen blivit prostituerad, för fan. Ja, för fan. Ja, du ska vara glad Anders, för fan. Nu rycker vi upp och så fan, sitt inte och deppa, för fan. Du ska vara glad Anders, du har fått ett nytt vitt piano, för fan. Made in China. Det ska du trösta dig. Vet du hur man tröstar en kines förresten? Du klappar på huvudet och säger soja, soja. Det var. Okej, nu kör vi, för fan. Ja. Glöggreceptet. I en hink vi häller ner ett Bordeaux. Och så spetsar med en flaska Cointreau. Med lite spolarvätska till så kan vi få en lagom mängd med glögg för både en och två.
Oj, det kom andra stämman nu. Sen så spetsar vi med en flaska aceton och så mosar ner ett piller citodon. Och sen så dömer vi ner flaskan med den röda etiketten. Ingen jävel fattar var den kommer från. Nu kommer refrängen, sa kärringen och skett ner sig i förlossningsstolen. Nej. Grabbar, häng på nu. Då tar vi lite teklasyr och fyra påsar homoslim. Men inte mycket så du spyr. Du ska bli pigg, du ska bli i. Och samarin och terpentin och clementin och vitamin. Serpentin och vitamin och sen klorin. Ja, och så andra versen. Ja. Sitter du och flinar då? Vad fan, är du nervös, Anders? Du har fått pungsvett, jag ser det på dig. Han sitter och gnejder på den där jävla pallen. Det är lugnt, fan. I morse när jag vaknade hade jag fått gulsot på penis. Ja, för fan. Jag kom på att jag tittade på sån här vuxenfilm och checkat orsbågar samtidigt. Det är, shit happens, för fan. Det är sånt som är, ja, fan. När vi killar, vi blir nervösa, då får vi pungsvett. Så är det, va? Vet ni vad tjejerna får? Läppglans. That's life. Okej. Okay. Andra är fräng. Och så rör vi om och häller i en dunk. Ja. Och om du... Fan, jag svalde gomseglet, Anders. Och om du vågar, om du törs, så ta en klunk. Ja. Och om det sticker och det fräser, ta det lugnt. Det hela grejen med den glögg, det smakar skunk. Den ska serveras, Anders, med en liten punschpralin. Men då om du inte har någon punsch, så ta bensin. Och var du inte riktigt vaken, kanske saknar något i smaken, får du blanda själv och använd fantasin. Okej, okay, refräng. Så tar vi lite teknostyr och fyra påsar homoslid. Är inte mycket så du spyr, du ska bli pigg, du ska bli i. Samarin och terpentin och clementin och vitamin och insulin och stearin och sexorin. Där satt den!